En polisinsats pågår just nu på centralstationen i Stockholm. Det handlar om en tågvärd som har knivskurits i magen. Och det här larmet kom in 20 minuter över 9 nu på kvällen. Och med oss direkt nu så har vi Peter Asp på polisen. Peter, vad vet ni egentligen om vad det är som har hänt? Det har varit någon form av tumult på ett kärrtåg som har kommit in till Stockholms central strax efter 21.15. En tågvärd ombord där ska ha blivit, från början som man knivhuggen, men det visar sig att det är någon form av rispning med en kniv av en okänd gärningsman då. Ambulanspersonal har varit fram och plåstrat om vederbörande. Det finns inget sjukhusbehov för målsägaren. Polisen har haft ett flertal patruller och sökt igenom tåget och stationsbyggnaderna. Ett ganska bristfälligt signalement har vi jobbat efter och ännu ingen gärningsman frihetsberövad. Mm. Vi är kvar på platsen och försöker utreda brottet. Bristfälligt signalement säger ni, men har du någon beskrivning på gärningsmannen? Ja, det har vi. Men det är så allmänt hållet så att det är nästan halva centralstationen som passar in på det signalementet, så det blir lite jobbigt. Jag förstår, men kan du ändå berätta vad ni har att gå på? Ja, ung, smal, 180 cm lång man. Har ni någon uppgift om ålder ungefär? Nej, inte mer än att man har kunnat säga ung. Mm. Vad vet ni om vad som låg bakom det här? Var det någon form av konflikt med tågvärden? Ja, i nuläget så har jag ingen sån information som sagt. Utan man ringde från tåget när det i stort sett var på väg in på centralen. Och våra patruller på plats där håller ju på med utredningsarbete som sagt. Men jag har inte fått några detaljer kring själva upprinnelsen till brottet mig till handa. Är det fler människor ombord på det här tåget som har blivit drabbade eller provocerade på något sätt? Ja, så vitt vi känner till så är det en som har kommit till skada i alla fall, men det har ju funnits mer personer på tåget. Ingen har dock varit något klockrent vittne och inte ytterligare någon målsägande så vitt har kommit fram hittills i alla fall. Och det här var ett inkommande tåg på väg till centralstationen. Vartifrån kom det här tåget? Jag vet faktiskt inte var det kom ifrån, men det ska ha varit ett fjärrtåg i alla fall och inte ett pendeltåg utan ett fjärrtåg in på centralstationen. Mm. Och gärningsmannen då ska alltså ha försvunnit. Har ni något spår efter honom i nuläget? Ja, nej, det är det vi saknar dessvärre. Och det är ganska mycket folk på centralstationer och som sagt med de knapphändiga uppgifterna som finns så är det ganska svårt att sortera ut någon gärningsman där. Men patrullerna på plats gör sitt bästa för att jaga gärningsmannen också. Och vart söker ni någonstans i detta nu? Ja, i nuläget så är tåget avklarat och nu är det ju angränsande områden nere vid centralstationen och den där cirkeln växer lite vart efter tiden går. Och många som ser den här sändningen är kanske oroliga nu och tänker att det kan det vara någon form av terrordåd? Kan det finnas något sådant motiv? Vad säger du om det? Ja, jag skulle säga så här. I så fall så är det ren spekulation och det brukar vi försöka hålla oss ifrån. Det finns ingenting av de uppgifterna som jag har här nu som tyder på att det skulle vara någon terrorkoppling. Hur mår tågvärden? Efter omständigheterna ganska bra som sagt. Tilltittad av ambulanspersonal på plats och det har varit någon ytlig rispa som man har benämnt det som. Och det fanns inte något behov av någon fortsatt sjukhusvård där. Så att arbetsgivaren för tågvärden har tagit hand om honom eller henne och det är väl relativt gott som sagt då. Och Peter Asp, som du var inne på, det är ju väldigt svårt för er förstås att leta. Stockholms centralstation är ju stort, många människor i omlopp. Hur länge bedömer du att den här insatsen kommer fortsätta? Som allt annat så får vi jobba minutoperativt. Så länge vi har någonting att titta efter så kommer vi göra det tills det dyker upp någonting som är viktigare så att vi får omdela våra resurser. Mm. Vi har ju varit där nu i cirka en timme. Jag skulle bedöma att det är under nedtrappning men vi är kvar på platsen än så länge. Finns det skäl för allmänheten i området att vara oroliga? Nej, jag tycker inte att det gör det helt enkelt. Och det är klart att har man otur på fel ställe vid fel tillfälle så kan ju vad som helst ändå, det förstår ju var och en. Men den här händelsen har ju inte eskalerat utanför tåget. Det har ju varit helt lokalt på tåget och ingenting mer sen. Så jag har ju svårt att se att det skulle finnas en sån direkt koppling i alla fall. Okej, Peter Asp på polisen. Tack så mycket för att du var med oss här i TV4-nyheterna live. Som sagt, polisinsats pågår just nu. Vi får väl se om det finns möjlighet att hitta den här personen. Man har ett väldigt vagt signalement, sa Peter Asp här. Det handlar om en ung person med normal längd. Som tur var i alla fall så mår den här tågvärden under omständigheterna bra. Han har blivit omplåstrad, han eller hon ska vi säga. Och sökandet alltså efter den här gärningspersonen fortsätter i detta nu.